Det är en vacker morgon i den första byn. Ett ungt par är på väg till havet. Samtidigt vaknar en vanlig familj i den tredje byn. Helt ovetande om vad som komma skall sitter föräldrarna i köket. Mamman öppnar köksskåpet och upptäcker att sockret är slut. Hon ber pojken som just vaknat att gå över vägen till grannen för att hämta socker. Bilen med det lyckliga paret i har nu kommit fram till den andra byn. Flickan i bilen blundar och ser havet framför sig.